Tjena och välkomna igen. Då var det dags för en bärs igen då. Och jag hittade den här i... Långt bak i kylen så hittar man den här fina, goda, trevliga saken. Det är en Imperial Stout på 11%. En Omnipollo Mud Cake Pecan. Noah, eller Aon. Jag skulle säga Noah. Det finns inte så mycket att berätta om den förutom att jag har druckit den ett par gånger. Och jag tycker den är skitgod. Men jag har inte gjort en review på den, så att vi får se hur den här smakar. Den har legat säkert i kylskåpet i över ett år. Så vi ska se om den är fortfarande lika trevlig som den var. Ja, ni som kanske inte vet så mycket om bryggeriet, så Omnipollo, det är ett fantombryggeri. Så det betyder att de brygger hos olika aktörer, bryggerier, de har inget bryggeri själv. Som ni ser, det är jet black, tjock, kära, väldigt kraftig. Ska vi ta och dofta på den? Åh, herregud, alltså... Alltså, doften är ljuvligt. Det är precis som jag minns det. Alltså pekan, choklad, kraftig choklad, sötma, vaniljstänger. Alltså, kaffe. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tar och smakar på den. Och så, oj, oj, oj alltså. Skojar inte. Den är fortfarande, för mig är den fortfarande solklar, solklar, stenhård, 5-5. Alltså, för mig är den här min favorit Imperial Stout, alltså fortfarande. Jag tycker den är underbar. Visst, finns en liten boozighet i den, men... fan alltså, den är tjock, trögflytande, choklad, mud cake, pekan... Alltså, riktigt bra. 50 spänn på bolaget. Helt klart värt 50 spänn. Den här. Jag är en riktig hophead. Jag tror inte den här innehåller någon humle. Men ändå. Den, det är som godis. Smörkola, choklad. You name it. Superbra. Jag rekommenderar den starkt. Köp den om du inte har druckit den. För annars går du miste om någonting stort. Ja, det var allt för mig. 5 av 5 på Untappd. Tack och hej.